Mattis måste med en chock. Man ska göra den här så lätt som möjligt. Ett par kalsar, när det är det. Kom fisk. Alltså fan, jag har laddat upp för 2 veckors läger, ja. Inte för långa läger, ja. Den här mullibordell, så som undersärsanterna kallar det, så. Ja, det ska nu... Nu blir det ju riktigt spännande och... När det kallas mullibordell och jag hör att det är helt hemskt. Du undrar, Fett, vad har du riktigt gjort när sidorna bara faller ut härifrån? Men vad jag nu sen har hört, så har vi tydligen skjutbana. 2-3 dagar av de där. Så efter att vi har skjutbana, så... måste vi få sömn till exempel en visst antal timmar att få chans att sova. Då får de inte ha någon aseman liksom på natten och hålla oss vakna hela natten, för då kan vi inte skjuta. Jag hörde att det finns en pizzeria där i Gäskogen. Ja. Mulliradio. Mulliradion är helt hemsk, att man kan inte lita på någonting. Så jag har ingen aning hur det kommer att vara. Allting vad jag hört här, det är Mulliradion, och den ska man inte lita på. Man behöver 3 sådana grupptält och 1 sådana halvtontält. Tar vi ut, för ut allt dit i just sådana ojennos, men då är det gruppvis. Det kommer alltså en grupp här, det är en grupptält. En grupp här, en halv meter, en meter emellan, så att man ser skillnad. Så att man kan räkna rätt att alla grupper har allt vad de behöver. Vi åkte dit och sen där passade inträngde allihopa, och så sen blev vi skjutsade till Syndalen där vi steg av, och så gick vi ner i, gick vi upp för några åsar och ner i en sån där dal eller något. Okej, Jappa! Det var vår första övning. Grattis! Härifrån som det börjar. Okej, målsättningen då på den här övningen den. Du ska lära oss hur man bivakerar en längre tid här i terrängen. Lägga inte mera hemma, vad man får kalla en saft från kylskåpet och sitta plejkan på knappen. Men nu på riktigt så här håller vi på. Det är sådana saker som vi ska kunna efter en värnpliktstid. Vill du jag ska få ditt vapen? Var är Holsten? Var är Holsten? Vad fan är Holsten? Holsten, idiot! Han är där. Var är han? Jag har ju inte alltså vetat att jag kommer komma hit eftersom jag finns medborgarskap. Oh, satana. Först när jag tänkte att vissa kompisar vill gå till svenska armén, så tänkte jag vill aldrig gå till svenska armén, för de är svaga. Jag ser svenskarna att de gör ingenting. Slappa kukar, som man säger här i Finland. Liksom. Så jag har ju inte tänkt att Finland är en hård armé, de har varit i krig, de kan sina grejer. Man kommer bli härdad. Man får inget vatten här. Man får ingen bra mat här. Jag har inte ätit något på flera timmar. Man får sova i skit. Jag har sovit en halvtimme. Jag orkar inte. Inte bra. Kom inte hit. Vi varnar er. Kom inte hit. Men det har gått alldeles bra. Lite diskriminering har det varit ändå, alltså. Ibland. Man har känt lite så här vibrationer av vem tror du är bara för du kom från Sverige. Och, ja. Så ibland måste man liksom bara skratta och jag är här. Det finns ingen som kan ta mig härifrån om jag inte gör någonting dumt. Typiskt. Jag är ett myrbo i den här stammen. Den här var tom. Det där gör det min pappas varje dag. Ja, men vi har några tider. Det får vara så det är nu. Det som vi ska göra. En kott. En kott. Perfekt. Ja, den är bra.
tilanteen mukaisen aseen käsittelyyn. Tämä nyt ei ollut sitä, eikö vain? Eihän ollut. Ei ollut. Ei ollut. Joo, se on vaikea toimia taistelijaparina, jos ei kykene tukemaan toisiaan. Ja se, että jos ne etäisyys kasvaa noinkin leveäksi, niin se on ihan mahdottomuus, eikö vain? Det är trevligt, det är just vår plutton som har då, de här kvinnliga beväringarna också. Det är trevligt att se hur motiverade de är. De är ju frivilliga här, visst menar det här. De sköter sitt jättebra och inte säga att det är så stor skillnad mellan att om man är kvinnlig beväring eller manlig beväring. Men det här, jag har kommit kanske bättre överens med dem än med andra nog. Här har du köpt vatten då. Va? Vatten. Där får vi vatten. Ja, alltså, här finns sitt vatten. Va? Va? Ni kommer efter skjutningen få ni vatten. Ja. Ska vi basta då? Va? Ska vi basta då? Klockan 19.00 har vi bastu. Alltså har vi härifrån direkt och bara och sen tillbaka till tältarna? Ja, ja, kul. Pow! Pow! Ni använder indirekt öl! Säkra vapnet där det går ner! Säkra vapnet! Kyllen, den är säkrad! Bra! Ulös! Ulös! Bra, helt bra utförande. Sen bara fortsätt till nästa punkt. Snabbare! Vapenhanteringen i skick. Vapenhantering. Me siktaa niin helatinen kaverini reve. Häh? Niin siktaa helatinen honomi reve. Häh? Joo, sen pani tää. Ah, det är jävla varmt alltså. Se, man får inte ens vatten. Och nu vi ska gå tillbaka ända till den där lägret. Inte min grej. Inte kul alltså. Pari ihmistä oli käynyt, mennyt tarpeilleen sinne metsään. Niin. Niin, sen takia sitä sanottiin, että sitä ei tehdä. Että tämän ikäisen henkilön pitäisi osata pidättää 20 minuuttia. Paljon kello nyt on? No niin, sä voit... Nyt sä voit häipy. Hei, mulla on seurat kaulu 35 minuuttia vahtivuoro tässä istuen. Jaa, kyllä sitä hiekkaa taas tulee. Sille ei voi mitään kerran, kun syndallensalle koko paikka yks. Hiekkalaatikko. Jos se olisi niinku metsä, ilman hiekkaa. Ei normaalis metsä se on hiekkaa niin paljon. No mulla on vielä 25 minuuttia, 10 minuuttia kohta mennyt. Mä olisin kuvitellut, mä olisin nyt jo, että en mä jaksa ja en mä pysty. Tommos noin, mutta sit kun tulee kaikkea uutta. Ja sit kun kuitenkin on tää G-kausi ohi, niin sit se on vielä kivempaa, kun sen jälkeen kaikki alkaa niinku erikoistua omaan juttuunsa. Toivon, että mä pääsen nyt pioneeriksi ja sais sen tiedon jo, että voi päästä vähän rentoutua ennen aukkiin ehkä, tai sit ei. Mutta täällä ei ole hirveän moni, jotka vapaaehtoisesti haluaa pioneeriksi. Niin miksi ne ei muuten ottaisi niitä vapaaehtoisia sinne, kun pistää jotain jätkiä, jotka ei yhtään, niitä ei huvita kaivaa niitä kuoppia tai mitään. Mä haluan sinne, niin vaikka se on aika masokistista. Mä en tiedä, mikä siinä kiinnostaa. Se on ehkä se, että jossain räjäyttää puun. Sen. Nu, när det blir mörkt, så nu så känns det inte något, men direkt när det är mörkt så blir man ganska sekas när man är inne i skogen och man är första gången. Som betyder det att om ni är till exempel i vaktpåställe, så kommer man bort därifrån. Så se till att ni kan nu den där rutten, nu när vi gör det här allt på ljus och övar den där rutten, så se till att ni kan den. Om någon blir sjuk under övningen, anmäla ni till gruppchefen, han kommer anmäla till mig. Det var nog lite sådär att vits, jag vill hem, det här är inte roligt. Men sen blev det sådär att alla gick så sönder, alla var så utmattade att man bara skrattade och alla kikade att vits, det är ju många dagar ännu man ska vara här. Sen, boys.
Nu är sen vapen vårt. Ja. Imorgon skjuter vi mycket så. Fick ni också? Jo. Det värsta är det att man inte får, man får inte så hemskt mycket sömn. Att det måste jag säga att det där, de värre sitter inte sömnen i finska militären, verkar det som. Speciellt inte på läger. För man sover ungefär 3-4 timmar per natt. Ungefär. När man har den där vaktposten och allting på natten där man ska gå och vakta. När man ändå vet att ingen kommer, men ändå ska man gå och vakta. Men sen är det jätteskön filis när man slipper byta kläder och sitta där i tältet med brasan på och jobba och bara paska där med undersanterna. Det var helt nice sen. Kulla! Är det underskönt? Vill ni berätta för jag har varit på Nacke hela dagen? Det är för fitt. Vi kommer säkert att ha några övningar i natt och vi ska på Asmaran och sådär. Så jag hoppas det någon gång under min tur. För annars var det lite jobbigt imorgon. Jag är inte van med sån här fysisk ansträngning. Och det här sirliga klimatet har koll på mig. Ja, det... Vitsis hette. Ja, det är det, den stänker jag med. Ja, det där duger. Det är bra, Ricky, när ni blir 362 fire här så får ni nog en kall vinter också. Ja, men jag är sjuk. Jag är det. Genuint. Jo, jag blev väldigt, väldigt förkyld. Jag hostade konstant. Och det var inte sån där vanlig hosta som jag har just nu för tillfälle. Sån där hosta, utan på riktigt, jag hostade upp mina lungor. Och så sen mådde jag jättedåligt och hade sömnbrist och säkert vätskebrist och sådär. Så jag var ett vrak. Har sergeanten fan okej? Jo. Tur. Jag är lite rädd för honom. Koka. Ja, han verkar så maskulin. Det var tredje natten så ska jag sitta på vaktpost med showman. Och jag var ganska mörkt och lite dimmigt och månen lyst, så man såg lite bättre än vanligt. Och så började vi se någonting, tyckte jag att jag såg någonting till bort. Showman, jag tyckte att vi såg någon som kröp där. Så sa Paul att hej, såg du det där? Och jag sa att kulla, där måste vara något. Så tittade vi både riktigt tarkast dit. Och så såg vi just några skuggor som riktigt rörde sig. Jag som var yngre vaktpost sprang rakt i Riki då. Så var jag när på oss då, så kommer showman ner och berättar att vad heter det, de har sett fienden i framterrängen eller något. Och så måste jag, vad heter det, springa till alla fyra tälten. Så, och jag tror de sa att det var 800 meter som den där sträckan mellan alla fyra tälten. Vad är det pittarna här? När Riki var ju från första början var jag en sjuk och hosta och mådde inte så bra. Men vi har förstått och så hade han tollat bort sina stast och brevet tält 3. Och sprungit runt i cirklet här inne i skogen. Men var det pittande? Jag vet inte vad jag är heller. Vart är tältet? Men pittande jag är för? Jo, alltså, men jag trodde ju det var arrangerat. Alltså, det var någon som tog, typ tog tid att sergeant Koko skulle, vad heter det, stå någonstans och håll koll på mig. Och sen när jag skulle komma tillbaka så, vad heter det, skulle han skälla ut mig för att det hade tagit för länge eller något. Vi satt där med på oss och skrattade. Fan, det här är roligt när vi väckte hela, vad heter det, plutonen nu här. Det var kanske... Men när vi såg något, det var helt varma nacken, då ska man väcka. Vad sägs? Det är tunnustan. Komi. Kais. Är det många riket? Till och med förstörd. Du är inte kik nu, Rick. Visst är jag ju här nu. Du har svettat sig en massa. Ja, men jag har ju sprungit där. I skogen. Tappar du bort dig, Rick? Va? Du tappar bort dig? Ja, ganska många gånger. För att trilla ner i... fullt med potter och så slår jag ihjäl mig. Fan, jag tycker synd om. Men jag hittade alla, vad heter det, tälten då. Bosse, vet du nu?
inte alls roligt. Vem sa det själv då? Fittan du hittar på dig själv va? De slår ihjäl dig. De var på oss. Vi sa på riktigt. Mm. Jag gör inte om det i alla fall. Imorgon vämpar jag mig med fitta. Ingen skillnad bara. Ska till enheten. Jag har blixtri på det. Särmakrig. Fullt hela vägen. Nej, jag ska inte till skolan. Så jag ska vara här i några timmar. En och halv. Yep. Kanske ta ett avskott, så 11 eller 12 träffar så får de en duglighetspermission. Minimikrav är väl 8, borde de få 8 träffar. Nu är det ju det där lite nervösare än annars när man är här på skjutbanan och skjuter ut det där. Nu får man betyg sen för att veta hur bra man är eller hur skit man är att det där. Jag var ju nog jättenervös för att trodde nog jag skulle skit så. Skilt man ska till älgjakten nu på höst. Vi sitter en bra sunt där och säger att jag är tjej när jag finner bara så som många träffar. Först hade vi som det skott på svängantavlor. Det kommer ihåg att ladda vapnet. Kalan är borta 15 sekunder och när den kommer fram kommer den att synas 5 sekunder. Och då har ni som uppgift att skjuta 2 skott mot den här tavlan. Vi skjuter, ja, så det är singelskott, det är det 4 första och sedan är det dubbel. Är skyttarna klara? Så vi hade skjutit färdigt så skulle man stå ungefär 5 meter från tavlorna. Så stod jag så det kiset och skådde hur mycket skoj jag hade i tavlorna. Så fick jag bara till 10 eller något sånt. Så tänkte, oj helvete, nu klarar jag inte. Men så hade jag som 3 skott som såg ut som ett som var så pass närvarader. Det gick bra. Det gick faktiskt som jag skulle. Jag fick 12 av 12 träffar. Så. Riktigt som jag hade velat att jag skulle gå. Och vad betyder det? Nu att jag får en DP. Så jag var ledig idag. Hur gick det för Haapalainen? Nå, det gick nu så bra träffa nästan tavlan. Nå, nej, 11 av 12 träffar. Det är väl det på inte. Ja, det var ju Laukka, kaptenlöjtnant Laukka som granskat. Och så väl jag var lite glad att jag hade räknat träffa min. Att jag var 12 så. Så han sa, ja, bra skjut. Men någonstans behöver man vara överdrivet glad. För då har i alla fall 2 i 6. Och så finns nog mycket rum för förbättring. Så han gick han vid. Ni som bor här i Finland, ni ska inte tycka det är jobbigt. För ni får åka hem varje helg. Men det får inte vi som kommer från Sverige. Kan du bara logga om till svensk bara då? Du inga vill vara finsk medborgare. Tror du jag vill vara svensk? Varför skulle du inte vara då? För det är svensk bög. Jag vill inte vara en svennebög. Ja, katso eteenpäin lepa. Grunderna är ju helt samma i den här skytten. Siktande, andningen, avfyrningen. Enda som är här skillnaden är att jappen har inte hela sin kropp på marken. Utan till exempel när han står så är det endast fötterna som är i marken. Om man börjar med det att man tar en knä-axelbrett ställning. Fötterna på samma led eller sen så att man har ena foten framme. Sergeant Kukko. Han är, vad heter det, han är sträng, men jag tror han är jävligt kysst ändå. Han är faktiskt en av de bästa sergeanterna som vi har haft. Om det är någon annan sergeant som tittar på just nu eller något så här så ber jag om ursäkt, men jag tycker Kukko är number one. Att mannen har vapnet framför sig,
kolven, en mot axeln. Så lyfter han upp vapnet. Lyft upp vapnet. Det är just när han är så där supersträng, sergeant Koko är så där supersträng, så heter det. Jag vet inte. Jag är lite, jag föraktar inte, jag är rädd. Jag så där blir lite försiktig kring när jag är kring honom då. Sätt den här handen ner. Sådär. Bra handen. Gör det här rörelsen. Nu, håll den här handen riktigt lös. Okej, jag är kanske inte rädd, men respekt kan man ju kalla det. Men det flyter lite ihop för mig. Begreppet, själva begreppet, skräck och respekt. Märker du så händer det kom. Och nu just när du stod riktigt bredvid, fötterna bredvid varandra, så du har inte direkt mycket som du tar emot här med. När du står ganska rakt när du skjuter. Yes, vad ni ska komma ihåg att reven ute sig. Känns löjligt. Du flyger på reven ännu. Men resultatet är särmen. Den här kolven här rakt mot här mellan bröstet och axeln. Och man hittar genast där kornet mitt i det här hålet. Och hittar genast där man får det så snabbt upp i rätt vinkel. Då ska man tydligen som kustjägare stå på ett ganska så det obekvämt sätt. Så det är framåt, luta, puta med revina. Och stå med bredsidorna åt. Och helt olik vad man har lärt sig som jägare. Nu har ni jägarställning på G, hörni. Mm. Allting framåt, om du förstår. Men det är totalt annorlunda. Så heter Winston att lära om sig och förstå nyttan med. För det kändes som så onödigt, för man har varit som ostadigare kändes det i början. Att jag fick väderleksrapport då, farsan jag går. Han sa att det skulle börja regna klockan 3 idag. Men om 4 börjar regna än så. Sånt är positivt. Det är jättetrevligt. Gränskatten är tom. Spänn upp två gånger. Spänn upp två gånger. Gränskatten, patronbo är tom. Nå, Rike, hur känns det? Ja, blött. Blött. Vi har ett litet problem som är med Forsman. Det rinner vattnet rakt in i tältet. Jag måste tälta i en grop. Tältet är en grop där det forsar ner vatten. Man har inte sett där det forsar in. Och dessutom har vi all ved utomhus. Det är inte vårt fel. Nej. Men vi skulle kanske kunna tänka själva. Men här är som är. Nu måste man hela tiden ta ansvar att hålla man kläderna torra och det här. Sätter man plastpåse och om man sätter man inte så är det eget fel. Det är voj, kunel om alla kläder blir våta och sovsäcken är på. Så som det hände från en jätka i varstuga. Så här utan sovsäck och bara hade huvudet på liggunderlaget. Så här i våta kläder på natten. Det kan inte kännas roligt. Då, man börjar lära sig faktiskt att ta ansvar för sina egna kamrat. Det är inte någon som säger att nu ska ni göra så här och så här utan... Man tar ansvar att har man torra eller våta kläder. Det här är ju bara vatten. Det här är ju bara vatten. Ja, hej, det är bra. Jag hittar det från båten just nu. Nå, nu borde det ju kännas på det viset. Det. Nu känns det ju det att när man har hjälmen på huvudet och sitter här liksom på natten och inte gör något fiffigt egentligen. Att det påminner mycket om sånt som håller på i lågstadiet med läkarkrig och bygga gräva i sanden.
Jag hörde, det här är ju liksom lite kanske mer på riktigt, men om det skulle vara krig, skulle du nu kunna skjuta en människa? Ja, kunna. Det är nog mer måste på, skulle jag säga. Att det är ju, det är i så fall en plikt att det där, jag ser inte på det, som, på det viset att, det där, att döda en människa, utan jag ser på det viset att skydda. Skydda liksom sig själv och skydda det där, skydda fosterlandet. Ja, döda eller bli dödad. Ja, det är döda eller det blir dödad. Men jag är nu så ung och jag har mycket för mig. Jag inte skulle nu helst offra mig för mitt land. Men om man nu är ute i kriget och blir skjuten, så är det nog lite paska jotto bara att kanske det hör till. Om det nu skulle bli krig, så nu måste man ju fara med. Nu skulle känns det ju lite motbjudande, men det där. Så ja, jag hoppas att det inte blir kriget. Inte ska jag nu låta ryssen komma hit och ta oss, att det är ju helt själva jotto. Ja, man säger att lägeren är ganska kört, så då är det med bara att göra allt vad man kan och försöka sitt bästa. Att ge sin del av vad man kan göra. Dra sitt strå till stacken. Och alltid göra sitt bästa och prestera bäst man kan. Då brukar alltid systemet fungera. Om alla gör sitt bästa, så klarar man sig alltid fint. Alla var ju så perkeles nervösa, det var helt sjukt. Det var skakade bara att veta att de började på att berätta vem som skulle hamna var. Börjar med kustjäga linjen, tjänstgöringstid 3-6. Folk var helt på väg att svimma typ. Jag bara spände öronen riktigt på att nu kommer de att säga mitt namn, att hur långt är det kvar? Okej, god morgon små kackablöjor. Idag ska jag också vara åldringsvårdare, bilförsäljare, begravningsentreprenör, poliser, kulla, tävlingen mellan Magnus och Petski. Petski mot Magnus, vi mot mentorn. Vem klarar av jobbet bättre? Är du redo? Jag är så redo. Let's do this. Och klart. Ring polisen. Begravningsentreprenörer. Brandmän. Stand-up-komiker. Det är helt sjukt. Du har inte sett någonting än förrän du har sett vårt program. Nej, och det är bara det roligaste någonsin. Okej. Ja, det skiter. Eller så, hej, men jag vevar lite mer morfin åt dig. Du ska må bra. Med 8 månader sedan riksdagsvalet ska vi titta på hur den politiska debatten ser ut i Finland idag. Vilka stora frågor har den nyvalda riksdagen fått ta tag i och hur fungerar arbetet i riksdagen med ovanligt många nya riksdagsledamöter? Titta på den finlandssvenska årskrönikans första del på söndag klockan 19.55 i FST 5.